Koreografin i Robin Hood är ju då baserad på lite olika stilar. Vi har grymma soldater som kommer att dansa, vara ganska spetsiga i sin koreografi, hoppa högt, sträckta fötter. Och så har vi Robin Hoods gäng, de är lite mer streetiga, de har kängor på sig, de är lite tyngre. Jag är ju ganska van med att sjunga och dansa samtidigt, men i den här produktionen så är det mycket mer akrobatik, lite parkour, lite hinder man ska ta sig över som känns som en utmaning. Och allt det här gör vi i riktigt grova kängor, vilket är spännande. Just nu repar vi Prins Johns låt Du ska brinna baby. Och där är ju förstås ett fantastiskt dansnummer, och där har vi då soldaterna som dansar likt eldsflammor över golvet. De får hoppa, de får rulla, de får göra massa saker. Vi som soldater, vi har spjut som slutar i ett svärd. Så de använder vi mycket, dels såklart i fighterna mot Robin Hoods gäng, men också en liten spjutdans kallar vi det för. Så det är utmanande att jobba med redskap på det sättet. Vapen är det plenty av. Så det är också något nytt. Men vi har ju haft Peppe som fightinginstruktör i flera dagar. Så det känns superspännande att få, liksom, ja, få ut lite aggressioner. Vi kommer att bjuda på parkour, vilket är att hoppa över hinder och flyga. Vi kommer att göra volter. Vi kommer att fightas med vapen. Det kommer att bli en fantastisk dans.